David Hasselhoff har. Okej. Ja, okej. Jag tror fan inte jag kan streama och spela sig samtidigt. Jag har alldeles för högt ping. Nej, det går inte. Tyvärr. Hej då, Rocksmurfen. Cake and a diamond! Tyvärr, Rocksmurfen. Cake and a diamond! Vi får synas. Ses och hörs. Hej då! Cake and a diamond! Alltså, jag lämnar snart. Håll käften! Jag sa det. Välkommen till min vän. Jag får fan inte sjunga någonting annat de senaste 20 minuterna. Har man talang för någonting så? Teamkill är tillåtet den här matchen. Så länge man dödar antingen Cake and Diamond personerna. Loba snott min färg. En bil. Man dödar många. Vadå, snodde jag din färg? Ja, det är ju för att Magic Mike har snott min färg, för att Gabbe snodde hans färg. Ja, så det är ingen färg. Gabbe och Magic Mike hade blå. Då valde de Gabbe, och då fick ju Magic Mike kan ha annat. Ja, men Gabbe var väl host, så han fick ju första pick. Mm. Wow. Så att allting är ju fuckat nu. En sight. Ja. En sight, mot kort. En market. Market död, en på sight. Sista sight. Det är headshot. Vad fan gjorde vi där? Ja, nu har jag börjat också. Ja, just det, Gabbe. Hur känns det? Skjut mig. Och våldta mitt lig. Ja. Det var alldeles för snabbt svar. Det går till insvar. Okej, A blev det. En ny Firebox. Snyggt. Firebox död. En CT typ. En jungle, en jungle. Ja, bra. En CT. Vi har smak av CT. En stairs, en. En bomber. CT, kommer en CT. Det är ingenting. Han är taggad. 25 bara. Han defusar. Gör han inte alls. Hepp. Ja, vart jag sist bra? Så oh, så bra. Ja, det gör inget. Ett hopp är mannen. Marginalerna. Det var ju mitt... Vadå marginal? Det har vi inte här. Eller? Vad hade de för vapen? Pistol. Anläggning. Vad är ditt problem, inte vårt? Ja, tack för att du berättade för oss att vi... Att du känner dig... En till vänster, vi har portat eller kan hoppa ner också. En är window, men han hoppar väldigt långt åt sidan. Så. En är taggad 34. Två bench. Jag behöver hjälp! En är market och en är site typ. Hjälp! Ni måste skynda er till benet. Kom ut till market. Snyggt. Oh. Fan, vi behöver inte planta de jävla bomberna. Det skiter vi. Nej, men det kommer jag sen. Cake and diamond. Nina, vi byter. Nej. Vill du byta? Kör man av på det. Eller? Nej, vi kör. Kör surflip. Någon kanske följer med surflip. Cover. Taggad. 70. Står och kollar bara. Så har vi en window och en minus 70, då vet ni det. En är firebox. Ja. Oj. Kolla firebox. Jag tror en var newbie corner. Ja, jag var en van.
stairs. Jag är helt avsmakad liksom. Och jag har en AVB-skala hit. Jag löper runt det. Löp! Det är en noob fortfarande. Han kommer upp i pallet nu va? Stairs död. Okay. Va? 88 uppe vi. Va? Vad hände? Jag är säker på att han dog. Var fan var AVP'n? CT. Fitta. Taggad 26. Okej, du är nästan död ju. Nej, det var inte han som lovat träffa. Karl har jag träffat. Och så såg jag. En syn. Nu spelar vi Pokémon. Kör vi. Kör. Midkontroll. Jag har ingen AVP. Vem kan gå B? Oh, jag sprang på någon. Förlåt. Oj, dumt. Ja, det var på dig också. Det är ju ännu dummare. Ja, oh, där sitter han givetvis. Minus 11. Ännu mitt. Men skämt att du ska slå upp ammo. Han kommer att UG. En till. Bakom. Är det seriösa? Fick vi ingen? Hur mycket taggar ni får? En. Det satt en till vänster om Carl. Han kunde ha skjutit pannan i alla fall 4 gånger. Men... det var 2 framför mig tror jag. Men grinar. Ja, 2 stycken. Ja, vi sparar väl kanske den här. Nej. Nu kör vi. B. Jag flashar in det. Okej. Tech 9 blev det för mig då istället. Är någon som vill ha en Mach-10 har du sagt någon? Lösa. Ja. Jag har nu. Var någon som plockade upp den? Autosniper. Då ska vi inte gå där. Han är nästan död. Han är 44 har jag tagit. Nu är ni 5-3 och inte rusha. Det här går inte grann bara. Herregud. I the window. Ser ingen window just nu. En UG. En connector. Tack, pusha för bomb. Han sköts från korter, tror jag. Underground kanske, eller? Gå bra. Yes. Ja, verkar som. Anledningen till att det går så dåligt är för att jag inte känner igen färgen. Skyll inte på det här, eller? Det är faktiskt en stor grej. Man kan lätt tappa bort sig själv. Vi associerar liksom Magic Mike med blå. Mm, det är jag. En stairs, en djungel. En jungle. En stairs går du fram nu. Nere. Otroligt, 52 träffat. En hoppande sandwich nu. Men seriös! 52! Baby, han är Tetris nu, han går slow. 52. Klart. Orkar inte.
går så dåligt idag. Jag måste få en AWP, annars kan jag inte göra någonting. Två visters. Åh, tjena. Bullshit, stash träffar 36 bara. Fan. Stash död. Till och med det. Autosniper ticket, skjuter på mig. Ja, men du är ju så jävla rolig. Jävla glockhora, får jag den. Försök få med den om då. Det. Jag är tyvärr sabba agent nummer 7. Direkt in i lov. Snyggt. Ja, till snipen nu. Nej, det var en underground. Det kallas som att två underground. 48 haggade en av dem. En bil. Kommer in i appa nu. Han står och sitter in i appa. Bakifrån, bakom. Tack, annars hade vi... dit också. Ja, en utanför dörren till market. Bullshit! En connector. Eller market-dörrar. Han sitter connector. En connector, en market-dörrar, eller vad? En UG. Så jobbigt när man skjuter först, men ändå inte för död på honom. Nej! Jag orkar inte! Vill du ha en AV eller jag kan köpa AV? Nej, det är lugnt. Jag köper den, jag köpte den. Jag kan ändå inte köpa armor, så spelar ingen mening med en AV. Jag droppar åt dig då, lovar eller? Nej. Jag smakar av CT. Oj, en står jungle. Pika mot slope. Ja, men alltså nog! Nej, så stairs. Utan så långt innan så det är ju inte sant. Och så pushar han. Naturligtvis. Det kommer fan ingen batt alltså. Prova att köra en andra special sen. Kan vi. Jag
Jag har fortfarande inte dödat någon. Har du inte? Nej. Åh, jävlar. Snacka om att gå in kall. Ja, kan man snacka om. Vem väntar med bomben då? Vem har bomben? Nina. En bil. Jag träffade 83. Tack. Jävla autosniper. Två market. Ja, den hade AWP. Två market. Skämtar du med mig? Båda med AWP där. Alla har fan AWP. De har ju fan råd att köpa 5 AWP var. Ja. Och en ny hund. Ja, det är man. Och en stallplats. Jag är bäst. Victor is mine. Fly om du vill. Spring till B och hämta honom till sniper. Nej, det fan inte. Ja, vi fick en plant. Härligt, gubbar. Verkligen. Är det någon som vet hur man smakar av stairs på? Nej. Ja, jag vet. Smaka av den så smakar jag av CT. Yes. Ja, då chillar vi lite. Jag är redo. Jag med. Kasta nu. En ner upstairs. En där uppe. Fan. Skämtar du med mig? Han är på en bil. Djungel då. Död. Akta seten. En i connector. AWP connector. Bakom. Nej, han är på knyten. Seten. En i djungel. Flashar. En är nedanför stairs. En är stairs. Han tog varann. Akta seten upp. Nej, det gjorde han inte. Så det är en. Åh, det är så jävla snipers då. Ligger till här med mig. Det var autosniper här. Någon som vet hur man använder autosniper? Nej. Sikta skit så jag kan ta honom annars. Ta den du. Yes. Prova en gång till. Ja. Eller vad tror du? Vi kör ingen mid. Nej, jag är för långt till mid för stickret. Smakar av CT. Alltså, jag, nej, det här går ju inte. Han vinner varenda Fatma. En sight. En vid firebox. Nice. Kolla stairs. Han är skadad. Han är nedanför. Ja. Men han plantar då. En connector utanför. Fan, kan han skjuta så fort? Det måste vara två AV i connectorn. Det måste inte, men annars... Det måste han målskåpa han med. Ja, men nya strafe life. Han är stairs, en stairs. Se det. En ticket. En uppe på stairs, en ticket. Han gick på trappen förr. Men vi har det. Ja, där nu. Jag har en AWP om någon vill ha. Vänta, jag borde ha en framgång två. Magic Mike vill ha en. Jag kan ta. Ingen säger någonting när du själv förstör sådär din Nina. Du vet ju hur jävla bra du är. Det hade gått helvete då.
De kommer ju vad som helst är med en AVP. Vi. De har äkta är mid. Spänna upp en EVUG. Asså, vi bench. Jag såg ingenting, den var fast i röken. Akta ögge. Han siktar där. Kör en fuling, gå in och planta med. Ska vi testa? Ja, ah, en är kort. What? Oh. UG. Ah, han kom upp UG, what the fuck. Mm. Ja, oh, men nu har han gått förbi trappan, nu kan jag gå upp. Webby, kan du droppa något om du har råd? Jag lägger den. Det är ju lite ljud här på A, ja då. Han åkte bomben med mig. En är... Uppe vid Palace, vid mig. En shop. Och fan, en shop. En short. Två shop. Tre till fyra short. Bra. En shop. En shop. Kan vara två där inne. Han är ute nu. Sight. Till vänster. Magic. Sådär ja. Bam! Bra jobbat, gubbar. Jag kan ju vinna. Röderna dominerar. Mm, jag vet. Jag är bäst. Eller vad sa? Ja. Jag menar, det är ju din schizofrena själv. Jag går B. De kommer gå B ganska snabbt. Jag är nöjd med mina 3-14. Gå någon short. Och lyssna när de kommer. Gör det. I got this. Jag ställer mig uppe vid Pelle så lyssnar de kommer. Tyst Pelle. Step, så bara skriker om det. Då ruschar vi. Ja, det... kolla bara lite snabbt. Ja, ingen bil. Jag har elda på så att de har en... Ja, det är en bil. En bil. Bench. Bench är taggad. En är på site nu. En site. En är mitt på site, 61. En är 62, en är 61, en är 36. En död site. En kommer market. Det är 260. Det är bil. En site. Och sista site som satt med planten. Han är bench. En bench. Snyggt grabbar. Ja, det finns det ska finnas tech 9 och sånt så. Någonstans. Jag har det. Hitta ingen. Jag är semi 5-7 så. Nej, jag borde inte ens tillåtas ha vapen. Gud. Han är så himla dödlig med dem. Du som har en med detta mig, Willen.
Okej. Det gäller planta. Oj. Jag kommer gå UG. Okej. Då kommer slope. Jag vänder. Bra. Ja. Inte bra. Sista är Pelle som är 27. Han fick mig. Han är fortfarande där. Bra. Grymt. Bra info också. Här killar. Cause he's the killer. Jo, den är vapen där. Det hade de äkta totalt. Echo var nog för det lät som alla hade Glocks. Ja, jag hörde då bara pistoler i alla fall. Han har bara pistoler uppe på hennes också när jag kommer där. Tyst för slopen hittills. Inga stepp. Jag hör någon. Det verkar bara vara en. Lät någon Palace eller? Ja, en är Palace. Är du ute här nu också? Kom på. De är runt omkring, jag hör dem jättenära. Är du ute här? Slope en. Bra. En bomb nere. Onsite. En slope och en av palats. En slope, Tetris nu. Tetris död. Var beredd på att de kan komma någon annanstans nu. Jag rotar tillbaka B. Vi har inte bomb. En död. Jo, vi har bomb. Jag har bomb. Jo, vi har bomb. Mitt på site. Det är inte mitt på site. Han är på site. Jag har mitt, ja. Han är slow. Snyggt. Grymt. Han måste vara taggad som fan. Det måste han varit. Jag vet inte vad jag fick på. Vad hittade han? Det var Kalla. Det var 27, så. Jag måste träffa honom med en granat. Var försiktig med plantorna. Har du något? Step. Ja, smyger åt lite. Mycket step. Ett step, två. Ja, det var step i alla fall med... UG, två. UG. De boostar upp på window. Jag var beredd så att... En är mitt. En var inne i connector. En UG, sista. Men, det är... Vad fan precis när jag kom fram. Läs jävla besvik. Det är jävligt precis. Man tar väl det man får när man ligger på 3-13. De körde teknik där och grejer. I alla fall han. De flesta verkar ha lite pistol. Så det är nog bajarna. Ja. Och lita på. Blockar dem ändå. Ja, en AVP slope. En död mid. Eller var han sköt i mid. Jag hör inget. Någon är Palace. AVP Palace. En Tetris. Står i nether room, ja. Bomb är offsite. Rotar över, kommer CT slope, ja. Håller bara Pallas. Bomb nere. Bra. En är Pallas. Bra, sista Pallas. Fucking camp!
Hur fan går det här spelet ut på? Vem kallar de Kempe på CS? Det var antagligen jag som stod under mörk där och plockade dem. Ja, jag tänkte precis samma sak, Klo. Exakt samma sak, Klo. Exakt samma sak. Ska jag flasha in det där? Ska jag få att man spelar kod bara. Ja, det kan du göra. Nej, det funkar inte. Jag står och kollar med... Går någon bakom då? Jag håller för att jag kan gå ut. Jag vill försöka gå ut. Jag är bakom. Nu kör jag riktig camping. Han har sin lilla av 4 sekunder. Det är så här. Smaka! Så dörrar. Ja, precis. Efter tiden har gått ut också. Ja, men då har de min av i alla fall. Så bara räkna med att de har köpt något runt det. Vi räknar med att de kör en SMG-buy eller någonting. Det är ett vilt. Inga stepp. Vad är det som byter vapen? Är du något skrika? Vad för någonting? Nej, jag hör ingenting. En är ute i toppbild. Fejla flashen. Det var Kala som hade AWP, va? Nej. Ja. Träffade 83. Och det är en i apps. Han är med mot short-hållet. Ah, fick inte annan hoppa det förbi. Hoppa tillbaks mot där man går in. Den här! Ja. Shit, vad jag tog skada. En kommer fram appa nu. Den är här. Vad är han? Det här kanske var du. Det är lätt som att det är två kort. Ja, bomber B. Ja, rota båda två. Jag tyckte det såg ut som att du stod still, men... Nej, ja, jag rörde mig lite upp ner från stairs. Ja, okej. Okay. Ja, vi pv bil. En till där. Bra. Grymt. Ta av henne, men jag kan dela man. Den lägger den där. Mike ser jag. Han är... Ja, jag är ögonen på den där. Han bara, ja. Smaka. Oj, missa den där lite grann. Folktoppnytt. Ja, fick jag nästa. Är det en i Palace? Eller var du? Nej, det var mitt toppmynd efter 2. Fan connector. Oh! No scope! Vem som pushar connector? En död toppmynd. En i Palace. Som var steps up. Ja, jag både nöjda och... Död Palace. Pff, han ska bli lite fan livet när han kommer upp connector. Stairs. Bomba. Tetris. Bomba. Båda är där. Utanför slope. Ja, båda är där. Bara vänta. En är nedanför. Tjena. 1D. Gå fortare, Loba. De behöver dig. 1D. Here he is. We need you, Loba. Han håller rotationen. Ja, planter nu. Smoka någonting. Nej, jag gör inte det. Ta den bakifrån bara. Ja, jag har ju gått. Jag har det där nu. Ja, då måste du pusha ut. Snyggt. En död. En är på site. Träffade 85. Bra.
vapen. Härligt lobba. Gött lobba. Där får man 9 HP. Där får man vara kört. Så la vi... Ja, Mike hade fan pengar. 16 000. Vi ligger ju rätt bra till nu faktiskt, känns det som. Ja, nu... håller vi bara det här så. Jag bara fortsätter. Tar vi en till så. Ligger bra till sen. Ja, för sig, vi har ju råd att förlora, men det är aldrig kul. Ja, det är skönt att komma upp på 14 så att de blir lite nervösa i byxan. Ingen stopp. Ingen topp med hittills i alla fall. Jag kollar ryggen. Ja, det är så smakar. Det var jag som smakade för att... NUG. Jag kände mig lite nervös. Det är lugnt i appar i alla fall. En är i Palace, tror jag. En toppmid, eller? Minst en i Palace. Ja, klar. Han går short. Fick mig. Två på site. Två på site, A-site. Fick mig troligt läder, då. En i Palace. Minst två på site. Ja. En i Jungle. Fick jag inte någonting på någon av dem här. Du får spara om du vill. Bra. Vill Mike ha? Jag vill inte ha det. Ja, tack. Kille, kan jag fick den? Nu kan jag bara... And the boys. Fortsätt langa. Jag har Palace. Ingen stopp. Pelles AVB då. Behöver någon scopa? Jag har. Han kommer nu. De smokar här på A. En i A. Död på Pellesen. Ja. En ute. En död. Tycker jag stepp i UG. Det var en i appar i alla fall. Så han har säkert gått UG. De var två stycken slope, för det kom två stycken granater. Samtidigt, men ja, en är UG. En Palace. Kom ner nu på site. En firebox. Har ni bomb eller? Nej. Akta connector. Det är ingen som har gått in i connector vad jag kan säga. Så. En i appar. Ingen UG. Han är ute. Åh, oh, shit. Sorry, fan vad snabb han var. 26, eller 29 är en taggad. Han står bench nu typ. En taggad 46. 46 ja. Plus mina 29. Han är död. Ja. Jag har inte sett bomben än, va? Nej. Jag tror han borde vara appen. Han är A. Han är A. Newbie corner. Sådär. Sorry för taggen, Mike. Ingen fara, jag sa ingenting. Så att...
Ja, jag hade bara sagt ingen ljuger, så kom jag på att springa. Jag bara... Enda gången jag träffade henne. Du träffade bra också. hade de träffat bättre där de var död? Nu borde de vara rätt fattiga, va? Jag vet inte, motståndaren han var låter. Ja, det kan man kanske ha råd att köpa eller SMG som heter det. De har säkert Forza bara för att vi inte skulle ha till 15. Säkert, det skulle jag ha gjort. Ingen spepp. Va? Har du meningen att smoka sådär? Ja, Pallas vill jag smoka så de ser ingenting i alla fall. En ute topp mid. Nej, det är lite stepp i apparna. Kan vara UG också. Ja, kolla UG. Jag smokar slow. Ja, det tror du är mer aktivitet. Oj, de pangar apps nu. Jag tror inte var min slut tillbaka, men det var det inte. Jag rottar lite då. Nej, en är topp mid. Han kommer, han går short. Han gick det. En kommer nu. Han är stort sett död. Död. En short och en up. En target 72, han har bomb. Akta short. Ja, han är han. Okej. Okay. Bomben ner på B. Sök 8. Ja. Snyggt. Sista kan komma vad som helst. Han var det är två kvar. Det är två kvar. En var connector. Ja, alltså. Fuck it. 49. Bench. Bakade. Så han... han gick ju lärdigt för alla. Han kommer ju leka med dig så att han kan planta. Ja. Okej! Okay. Eller inte. Genom väggen och allting. Alla råd köper så lugnt. Eldar jag. Inga stepp. En T3s. En T3s. En kommer upp mot Pärles. En T3s fortfarande. Chilla lite, sen kommer jag tillbaka. En kommer på lat. Ja, det är ingenting jag... En du på lat. Det är T3s 2 minst. De pushar det då. Har ni bomb? Akta dig. Bomb ligger uppe i... Ja. En till kommer, han hoppar ner. Sandwich. 53 med taggad 46. Han är sandwich just nu. Nej! Headshot. Fy hela helvete. Och så fick de av en där också. Ja, vad... Hon har någonting. Vill Mike ha en AV? Ja. Jag kan droppa dig. Ja. Det hade varit... Det var väldigt snällt. Det var jag som var så ivrig och... Kämpa. Så ivrig? Ja, så jävla ivrig. Steppy appar. Bara därför. Molotov appar. Nej, topp mid. Topp mid höger sida. Fortfarande steppapparna som kan ha gått tunnel. Smoka nu. En har... En är ute. Två ute. En är kvar. Fan! Minus 22 kvar. En till appa. En där uppe! Ja, oh, såg han precis. En bench. Åh! Fan vad trött jag blir. Akta nu. Ja, en save nu då. Mm.
Jag steps apart. Just hittills. Roterar jag. Såg inget. Mm, vi kör direkt på chansen på det. En till apartment. Två stycken kommer. Helvete. Ja, nej. Taggad 16. Kommer en till. Om jag tar. Någon med UG. Ja, var mid också. Söker nog åtta. Två kommer kort. Nå åtta. Nej, det är en kort AV. Fram på sajt nu, jag vet inte om. Snyggt. Om inte där, bra. Så en AV på B. Där. Ja. En mot en nu, han kommer då från. Han var där ute. Uh-huh. 20 sekunder. Inte titta. 10. Bra. Riktigt bra. Härligt Nina. Riktigt bra. Klatsch. Vet inte vad som hände. En gång till. Ja, sista killen jag fick. Där är det. Ibland är man inte helt fällös i alla fall. Step up. Han kommer short. Vad med där du? Men jag tror det bara var en. Någon sitter och siktar utanför. Jaha. Utanför O-window typ. De ska gå på upp. Två connector. Ja. Oh, sorry. Jag lugnt. En connector död. En top mid. Kasta molotov ner mot UG. Han är på den sidan av connector där vi. Ja, jag hör. Han sitter där mot. Men bara vänta. Jag fortsätter hålla på. Det är så länge mindre tid än få på sig. Åh, jäbbe. Någon plätt då? Sneaker. Nej. Mid tog, men han kommer connecta nu. En CT. CT slå upp. Ja, men nog! En stor stairs typ, eller connector typ. Bara deppa. Sätt dig nu. Det är för sent. 92 tog. Han dog i alla fall, det är en liten tröst. Nu får vi försöka köpa, jag kan doppa farm alltså någon. Ja, P90 är klar nu. Ja, jag kör Swag 7 nu kör vi. Ja, Gabbe har med sig inte defkit, det var 280 defkit. Nej, det är bra. En precis vid slope. Med step up. Ja, just två stycken. Jag var UG. En kommer ut nu. Nära dig, Anton. Jag dödar. Det är en längre bak. Just stannar du där bort, killika. Yep. Två stycken kommer, top mid. Bomb i appar. Många appar. Bomb nere. Jag kommer, ja.
Har ni bomben förresten? Ja. Bomben är i appar, vi kan inte se den dock. Okej, men då... Det satt en kille en bit bort. Short, kommer det short. Short med AV. Han kollar shop nu, shop, pika inte. Skrämde bort den här ett tag i alla fall. Kommer två på site. En är bench. En är bench, ja. Vänta nu. Säkert bench killen. För AV. Ah. Mm. Oh. Det är synd. Vi ser det var ett bra game i alla fall. Ja. Bra match. Ja, du är faktiskt högre rank. Det måste ju betyda att vi tre... Ja, det är betydligt tre... högre rank. Ja, att vi tre som är guld nummer tre är nära. Något sånt där.